Fucking Ringanna. Jag vill hem. Kan ska du fylla så nekve? Det allt handlar om tje. Frågan är för dig. Ja. Det är så bättre så det lojar så nekva vi. Ja, chans. Du vet nägan så servoxmördaren. Det är bara det i bogasaun här. Du är långt. Och blir dripen, så jag det. Jag känner jag synd av att vi vet så. Jo. Ett allvarsligt det där. Samtidigt. Och du må vi. Väntans. Då fann de ta att det var varskonan. Ni drip i atlas namigan. Svagt det. Det skjut svagt i hatt. Och då var inte över. Lusta. Inte gängas där. Nej. Nej. Vi är det lite långt. Det gör du en annan servoxgusar. Huxar så här. Jag tyckte ju här vi sätter lånen. Vi är lösen. Nu är också där vi faktiskt sa 2 järn. Ettan han var nek bättre, han var spännande och han är bättre så att tvist i ändan och allt det där och så som bräve. Ja, nu kunde vi den jag tror så var förstått. Ja, chans. Ja, kom oss det. Hauna männer, vet. Det är hauna männer, alla samlar